Vem har vi framför oss? Mikaela Sörman. Varifrån kommer Mikaela Sörman? Göteborg ursprungligen, men jag bor här. Vad tänker du sjunga för oss idag? The Cave av Mumford & Sons. Varsågod. Tack. It's empty in the valley of your heart. The sun rises slowly as you walk away from all the fears and all the thoughts you've left behind. The harvest left no food for you to eat. Men ursäkta, nu känner jag säkert helt novisare, jag kanske inte ska bryta, men jag tror faktiskt att du sjunger sämre än vad jag gör till och med. Nej, men det är sant. Eller vad säger du, Alexander? Ja, den där slagskämpen försvann. Det var ju mer som ett rådjur som hade halkat runt på isen. Ja, det är klart att du är nervös. Men alltså, det säger att mycket. Du ska inte vara nervös. Nej, när du kommer hit så får du inte vara nervös. Inte så nervös i alla fall. Du måste ta oss med storm. Jag tror jag hamnar lite i fel ton kanske i början. Det ska man ju ha koll på innan man går in och sjunger. Jo. Vi får nog säga att din resa då stannar här. Okay. Och så får du gå tillbaka till Stetlinjen och så får du jobba hårdare på din rock'n'roll-liv. Ja. Ja, där ska du vara. Ja. Busa på. Tack.